Välkommen hit. Tack så hemskt mycket för att jag har fått komma hit och prata från Cancerfondens vägnar vad vi gör för att försöka finansiera den bästa cancerforskningen och för att finansiera mer pankreascancerforskning som är vår förhoppning. Men jag ska ge lite bakgrund till hur vi jobbar och varför det ser ut som det gör. Försöka visa på lite mer hoppfulla siffror än vad Ralf visade när han hade djupdykt i Cancerfondens siffror och visat på en ganska bister verklighet när det gäller pankreascancerforskning. Men det finns ändå, hoppas jag, anledning till att se lite hoppfullt på framtiden. Bra att du kommer så att jag adresserade just dig och det är en väldigt bra introduktion vi fick av Cancerfondens finansiering som du mycket riktigt påpekade eller visade inte bara i Sverige och Cancerfonden utan det är worldwide är svårt att finansiera pankreascancerforskning. Lite introduktion av mig själv. Jag heter Anna Karlsson. Jag har ett uppdrag på Cancerfonden som vetenskaplig sekreterare. Det är en så kallad bisyssla. I annat fall är jag professor på Karolinska institutet och har en egen forskargrupp där jag genom åren har dykt djupare och djupare ner och befinner mig nu i det här som kallas en metabolism. Hur vi näringssätter och hur cellerna kan växa vad de behöver. För jag tror det finns mycket, eller jag tror, det är etablerat inom forskningen att det finns mycket för cancer, inom cancervård och hitta nya sätt att angripa cancer även där nere på den nivån. Och sen har jag också en kombinationsanställning som läkare där jag är verksam på Huddinge sjukhus inom en laboratoriespecialitet. Till skillnad från Erik där som hade hela släkten full med läkare så har jag hela släkten full med bönder. Och sticker ut av en tvärtom anledning då. Alla är bönder och jag är läkare. Det var tvärtom fast du inte bonde men du blev någonting annat. Men varför jag kom att tänka på det när du sa det för att mitt hjärta och mina rötter finns i en liten håla i Småland som heter Landsbro. Och jag växte upp med många kära fastrar och farbröder och tre av dem dog i pankreascancer i ganska ung ålder. Så det är en fråga som liksom sitter djupt hos mig ett engagemang. Och jag tror, en reflektion på allt som har sagts idag under eftermiddagen, att för mig vore det inte främmande att i framtiden ha sin gensignatur som en del av min identitet när jag söker läkare och säger men jag har de och de riskgenerna. Jag tror att vi kommer komma dit, eller min personliga tro. Och jag tror inte att det kommer vara så konstigt som det känns idag att vi ska kunna veta vad vi bär på för riskgener. Men jag kan tro att det är en väg framåt. Det var en utsvävning. Cancerfonden har en vision att besegra cancer. Och man jobbar främst med forskningsfinansiering. Det är det stora uppdraget. Det är ju en ideell organisation som bygger på gåvor från allmänheten. Och det allra mesta kommer från testamenten. Men i övrigt ser ni att det är en palett av insamlingsaktiviteter som pågår med minnesgåvor, månadsgivare. Det finns även fonder och stiftelser som skänker till Cancerfonden. Det finns ett lotteri och det finns olika aktiviteter som jag hoppas ni ibland ser på olika håll. Det har ju just varit en sån här rosa bandet månad som brukar märkas. Men man samlar in mycket pengar. Man delar också ut mycket pengar. Och det allra mesta går ju för att finansiera forskning. Man har också en stor aktivitet när det gäller att påverkansarbete och kunskapsspridning. Men den är ju inte så kostsam så det blir en liten del av kostnaderna. Det allra mesta går till forskning. Och det var med stor stolthet förra veckan som Cancerfonden kunde meddela att man för i år delade ut 770 miljoner kronor till svensk cancerforskning. Det är ju helt fantastiskt siffra och allt är då insamlade medel skänkta av folk i Sverige. Och de som bestämmer över hur de här pengarna fördelas, de här 770, det är en forskningsnämnd som väljs på olika mandatperioder och som består av etablerade forskare. Det är en samling på 20-tal personer som sammanträder och det är de som beslutar om vart pengarna ska gå.
Och de beslutar också hur det ska fördelas mellan olika, ska vi säga, olika kategorier. Och det allra mesta av stödet, 90% av de här pengarna, går till projektmedel. Och idag så finansieras ungefär 500 projekt. Och det ska täcka hela, enligt Cancerfondens stadgar så ska Cancerfonden finansiera all typ av cancerrelaterad forskning brett. Därför är det viktigt att det är många projekt, för att hela cancerskalan är bred. Och det, alltså den ska både vara bred och djup från alla typer av forskning. Och projektstödet ligger på en hyfsat hög nivå, mellan 600 000 till 2,5 miljoner kronor om året. Och normalt får man 3-årsanslag. Och så att säga, går projektet bra, är det väldigt vanligt att man också får då fortsättningsanslag. Så man har en långsiktig, uthållig strategi. Det är forskningsnämnden som har bestämt att så vill man jobba. Man vill inte ha snabba och stora svängningar och liksom korta, utan man ska jobba långsiktigt. Man ska våga satsa högt och svårt och liksom utmanande. Det ska man kunna få göra. Sen finansieras det också tjänster, ungefär 10% för forskare som behöver få tid för att kunna forska. Forskarmånader för kliniker är en kategori där kliniker kan söka 3 månader per år i 3 år för att få tid för forskning. Man kan också söka för kongresser, resor, planeringsgrupper. Och något jag ska återkomma till. Ibland finns det särskilda satsningar, och Cancerfonden har haft en sån särskild satsning med fellowships för forskning om pancreascancer, som var 3-åriga tjänster för forskning just inom pancreascancer. Jag kommer återkomma till det. Som sagt, hur finansierar Cancerfonden forskning om pancreascancer, och hur finansierar Cancerfonden klinisk forskning om pancreascancer? Ja, det är egentligen en ganska svår fråga, för att både av tradition och det forskningsnämnden stipulerar, deras strategi är att projekten ska vara forskningsinitierade. Det ska inte vara top down, det vill säga det ska inte sitta någon och bestämma vi behöver forskning om det och vi behöver forskning om det, utan det ska vara idéer från forskare själva ute i hela forskarsamhället, och alla ska få liksom ansöka med sina idéer, och sen ska det bestämmas utifrån de forskarnas egna idéer vilka som ska få stöd. Och det gör att det ska liksom inte finnas någon styrning. Så att, och anledningen att man har det är ju för att det är så man både tror och det finns belägg för, stimulera den bästa forskningen. Mest kvalitet, högst bäst resultat. Man kan inte, har det visat sig, förutbestämma var nästa genombrott finns någonstans. Och man måste liksom ha den här ödmjukheten. Men man vill ha ansökningar som vågar sikta högt, vågar föreslå månlandningar och man får liksom ha vilka idéer man vill. Sen bedöms alla ansökningar i prioriteringskommittéer, i bedömningsgrupper som är sammansatta av forskare från hela landet, som då plockar ut dem. Och det brukar vi ha en hög bevillningsfrekvens, kanske de 40% bästa projekten. Men allt tävlar med allt. Så att även projekt med pankreasforskning måste tävla med all annan forskning. Och det betyder att vissa områden har både av tradition och av tid vuxit sig starka. Har vi haft en stark forskningsmiljö, någon stark forskare som har hållit på länge och som har byggt upp forskarmiljöer, byggs ju upp och kan sprida sig som ringar på vattnet. Kan ha doktorander som sen får en bra utbildning, är viktigt. Så kan ju vissa områden växa sig starkare, och vi har en del gamla områden som har vuxit sig starka, och då är det svårt för mindre områden att konkurrera. Och när vi ser på, och det här var lärosäten, de ser väl ut som förväntat. Vi tar tumörlokalisation. Och då ser vi att bröstcancer, magtarmcancer, och urologiskt är ju mest prostata. Det är ju stora områden som är vanliga och vi förväntar oss stora. Men hematologiska sjukdomar, den är så där oproportionerligt stor, på samma sätt som tidigare. Det här är mina siffror, bättre än dina, Ralf. Det här är de senaste, kanske 19. Det var 18, vilken tur, tänkte jag säga. Nej, men
skämt åsido, jag tänkte inte skämta om det här, för det här är, för några år sedan så låg lungcancer och pankreascancer nere på 2%-nivån. Och i år är det bättre. Sen vad det kommer sig, men jag kan prata lite om det. Men jag skulle säga att det här med hematologiska sjukdomar, de är då det motsatta. De är lite, de har mer pengar än vad, så att säga, området förtjänar. Medans de här områdena har, och framförallt pankreascancer, har mindre. Det är ju hög dödlighet. Men vi har en... De skiljer sig väldigt mycket. Vi har en lång tradition med de hematologiska. De har hunnit växa sig starka. Det är också lätt studerat i blodet. Ralf visade ju bilder på vad svåropererat pankreascancer är. Och många. Så det är liksom ett svårare område också. Men vad vi ser, vi har inga siffror på det, men vi ser att intresset har ökat för de större utmaningarna. Så vi är inte förvånade när vi ser att det här i alla fall har ökat. För att Det är trångt inom vissa sektorer och man vill liksom kanske profilera sig inom något som är lite mer utmanande. Och sen väldigt många nya tekniker lämpar sig för att vidga. Så vi tycker ändå att vi ser en som vi hoppas, positiv trend, att den där biten ska öka. Ett annat sätt som vi tittar på statistiken är att se vilken typ av forskning är det. Är det experimentell eller kliniskt eller epidemiologisk forskning som vi har. Och när vi ser siffror från 2010 så ser vi ju att den här basforskningen har en väldigt stor del. Och den kliniska forskningen har vi här på ungefär... Ja, där var det 19%. Och så jämför vi det med siffror från 2018. Och då så ser vi att basforskningen har minskat. Men den kliniska forskningen har blivit, ska vi kalla det, eller har blivit mindre också. Så det har inte blivit någon överföring här. Den biten som har ökat är det här som kallas för translationell forskning. Den har ju ökat väldigt mycket med de här och verkar... har tagit bitar ifrån båda de här. Translationell, det är ju när forskningen spänner hela vägen från basforskning till något patientnära. Då kallar man det translationell forskning. Och det är uppenbart att forskningen idag ser annorlunda ut och att det spänner mera bredare. Det här är forskarna själva som anger när de söker pengar hur deras forskning ser ut. Och vi blev intresserade, vad är det som döljer sig bakom den här translationella? Är det så att den kliniska forskningen tar stryk och håller på att försvinna? Eller gömmer den sig där i den translationella? Så i år fick de ange den translationella forskningen om den var huvudsakligen patientnära eller huvudsakligen prekliniska modeller. Och då visade det sig att en väldigt stor del var... huvudsakligen att använda patientmaterial. Så att den kliniska biten 38% och den prekliniska 52%. Så summa summarum, vad jag vill säga är att vi har fått, det har varit ganska mycket diskussioner om den kliniska forskningens kris och att det är svårt med klinisk forskning. Men vi ser inte det när det gäller våra anslag i alla fall. Vi ser att det finns en bra fördelning av forskningsmedel även för den kliniska forskningen. Vi ser ingen minskning, vi ser snarare en ökning. Problemet för den kliniska forskningen verkar ligga mera på att få loss tid, sjukvårdsorganisation, att få utrymme för att bedriva forskning. Men det finns medel för det, som vi ser det i alla fall. Som sagt, 10% av forskningsstödet går för tjänster och det är precis på samma sätt. Att alla får konkurrera med alla. Och där har vi liksom disputationsåret. Det är år 0. Vi har tjänster på många olika nivåer. Om vi tar Senior Clinical Investigator Award. Det är vår högsta forskningstjänst för kliniker. Den får man då söka under 15 år efter disputation som räknas på noll. Och sen är de 6-åriga tjänster.
Medan en junior, den yngre, 10 år efter disputation och sen är det en 6-årstjänst. Så att det finns möjlighet att söka tjänster och Cancerfonden finansierar under lång tid efter så att säga, sin disputation. Cancerfonden finansierar ett 10-tal av de här högre tjänsterna om året och de är 6-åriga. Så det är relativt många som är på gång. Mycket populärt är forskarmånader för kliniker där vi i år faktiskt hade Cancerfonden beviljade 9 anslag sådana här forskarmånader och i år gick 2 projekt till forskning om pankreascancer. Ett i Lund, Bodil Andersson fick ett. Då får hon 3 månader om året, det här är för kliniker, att forska i 3 månader i 3 år. Och Urban Arnelo som också fick, det måste vara en kollega till Ralf kanske då. Han fick också kliniska forskarmånader, så det är bra. Det är ett viktigt stöd. Och det var ju väldigt väl att konkurrera, så pass bra att få 2 tjänster av 9. Nej, det var fel. Jag sa ju det att det mesta av stödet, så gott som allt, ska vara forskarinitierade projekt. Initiativen ska komma från forskarna själva. Forskarsamhället ska inte vara styrt. Men man väljer att göra undantag ibland. Och det är ju alltid bra att kunna ha den flexibiliteten. För några år sedan, det var typ 2012-2013, planeringsgruppen för pankreascancer som uppvaktade Cancerfonden och sa att de här siffrorna är för dåliga. Vad kan man göra? Och då sammankallade Cancerfonden till ett möte med den här planeringsgruppen och speciellt inbjudna för att diskutera, en öppen diskussion, hur kan man bäst stödja forskning inom det här området. Och man enades om att göra 2 saker. Det ena var att arrangera ett möte, ett vetenskapligt möte med olika presentationer om hur forskningen såg ut idag, lite state of the art, och sen hur det kan utvecklas. Och man hade en internationellt ledande forskare som föreläste. Och det mötet om pankreascancerforskning samlade över 100 deltagare. Var mycket uppskattat. Det andra man gjorde var att Cancerfondens forskningsnämnd beslutade utlysa särskilda fellowships för forskning i pankreascancer. Och det har man utlyst 2 gånger, 2016 och 2017. Och 2016, det var 10 sökande, 2 stycken tjänster som delades ut. Linda Boymar i Linköping, Daniel Ölund i Umeå. 2017 var också 10 sökande och 2 som fick. Där finns Saran, Karolinska institutet, Chris Madsen i Lund. Så de är alltså pågående, de här 4 tjänsterna. Och det här, man ville ju på något vis försöka göda de här noderna, att det skulle liksom växa upp bra miljöer för pankreascancerforskning. Man valde att inte avsätta medel. Man hade ju kunnat säga att vi utlyser 20 miljoner och så får folk söka. Men man valde inte den delen, för att man tycker att det är så viktigt med den här stora konkurrensen för att upprätthålla kvaliteten på forskningen. Så att sammanfattningsvis så stöder Cancerfonden forskning, inklusive pankreasforskning, på flera olika nivåer. Projektstöd, där måste alla projekt konkurrera med varandra. Fellowships, specifikt för pankreascancerforskning. Forskarmånader, också konkurrens, men där finns det flera som har fått inom området. Planeringsgrupp för pankreascancerforskning har kontinuerligt stöd. Det är att samordna pankreascancerforskningen inom landet, så det hela landet ska vara representerat i en planeringsgrupp. Det finns för närvarande ingen som innehar en sån här 6-årig tjänst, utan där måste man konkurrera med andra forskningsområden. Så jobbar Cancerfonden med att stödja forskning och har ett stort engagemang att öka forskningen kring pankreascancerforskning. Och vi ser att den nya
nya metoder. Det som är roligt att se när man inom forskningen, det är ju att olika områden smittar ju också eller faller ju över på varandra. Så att vi kommer ju höra mer om immunterapi ikväll, tror jag. Och jag menar, det var ju ett område som inte utvecklades för pankreascancer. Men sen, det finns ju liksom, det händer ju mycket som ja. man har glädje av ändå. Det kommer vi ju höra om sist på dagen. I stort sett, ja. Mm. Det kommer en fråga från publiken här. Ja. Och samtidigt vill jag be alla som har varit uppe och pratat här och göra sig redo för att komma hit igen. Och sen ska du få ge ifrån dig din mikrofon till mig. Ja. Och så ska alla få prata i den här istället. Så lite så här logistik. Men hur ser det ut med stöd till omvårdnadsforskning från Cancerfonden? Ja. Bra, vi har ju man får ju självklart söka om det också. Det är en frustration, vi får för få ansökningar. Vi har en särskild bedömningsgrupp som bedömer det. Vi vill ha fler ansökningar, vi vill ha mer där. Men det är väldigt svårt. Vi vill ha mer omvårdnadsforskning, vi vill ha mer preventionsforskning. Men ja, så vi hoppas att det kommer växa. Ja. Vi har så konstaterar ju du, precis som vi hörde i inledningen här också, att det är de här tuffaste, de svåraste cancersjukdomarna som har det lägsta resurserna. En lekman tycker ju, borde det inte vara tvärtom? Jo, det kan man ju tycka, men de stora grupperna, det hänger naturligtvis ihop med gruppernas storlek. Ja, dels är ju storleken, men sen också, de har ju haft mera år på nacken att komma och bli så här bra resultat som man nu har inom bröstcancerforskning. Det såg ju inte lika bra ut för 30-40 år sedan som det gör idag. Och vissa cancerformer ligger efter där och av olika skäl. Men visst skulle man vilja att det här har man ju uppmärksammat över hela världen. Att till exempel pankreascancerforskning måste få mera stöd och måste utvecklas mer. Mm. Tack så mycket.